allesammans, mitt namn är Elise och idag ska jag visa er hur man ritar sushi, tänkte jag. Och det här är föreslaget av Ida, så tack så jättemycket till Ida för det här bra förslaget. Så ska vi ta och sätta igång. Så det finns lite olika sorters sushi. Och jag tänker att vi ska börja med de klassiska maki-rullarna. Och det är de där rullarna som har liksom mörkt sjögräs utanpå sig, eller hur? Så det jag börjar med är att rita en båge, en ganska platt båge så här. Och sen svänger jag snabbt runt. Och en båge så. Så, så att vi får en ordentlig oval form. Oval rund form. Sen lite liten bit på sidan så här. Så långt som vi vill ha. Och sen samma form som vi gjorde här gör jag på undersidan också. Så, och sen är ju det här då sjögräs här nere. Så man kan fylla i det här lite som man vill. Man får gärna lov att vända på pappret lite. Sen har vi ju innehållet i sushin också. Och då har vi ju till exempel, jag tänker på gurka brukar vi ha, här borta i väst i alla fall. Så en gurkbit, och den sticker ju liksom ut, vi behöver bara göra kanten av den så här sista biten. Lite så här. Sen kanske man har en bit fisk, typ lax eller så. Och sen kanske typ en crabstick eller någonting. Eller man kan ha lite omelett också i. Något sånt. Och sen gör vi så att det ser ut som ris i dem. Och då behöver man liksom inte rita ut varenda litet riskorn. Det viktigaste är att de ligger ner. Och sen att man gör lite såna här bågar. Sen ibland någon helt rund. För grejen är den att riset är ju så pass, ska man säga, tunt. Alltså det är så ljust och vitt. Man ser inte riktigt alla detaljerna om inte man kollar riktigt, riktigt noga. Så det är lite den effekten vi försöker få till här också nu. Så ibland kan man rita ut nästan hela riskornet. Men ofta ser det bara lite backigt så här. Så, där har vi en maki. Vad finns det mer för sushi? Det finns ju till exempel, vi kan göra en räka. Och då ligger den ju ovanpå. Så vi har en båge så här. Och sen en sving här. Och sen en till båge så. Och så brukar de vara lite tunnare här borta ju. Så typ. Sen kommer ju riset då vara här under. Och sen har de ju såna här stjärtar på sig. Så här. Och då gör jag alltså som ni såg. Lite nötformad nästan så här. Så att den är spetsig på kanten och sen så några streck inuti. Och sen en till bredvid. Och det gör ingenting för att de är olika stora, för att ofta ser de det lite. Lite olika stora. Och sen brukar de ha ett streck på ryggen på mitten så här. Så ganska tunt, så ni ser jag släpper pennan här i mitten. Och sen brukar de också ha lite streck över så här. Till mitten och sen släpper jag pennan lite och sen gör jag så. Och sen så på slutet här så svänger jag. Så blir det lite 3D-effekt av det hela. Så någonting. Så har vi en räka. Och så ska vi då göra riset under. Och då kan man börja med att rita ut lite var riset ska gå. Så typ här tänker jag mig. Och då gör jag det bågigt vid kanterna här. Så lite olika stora. Liksom riset gör ju lite som du vill. Det är ingen som har bestämt vart varenda riskorn ska vara. Så det är helt okej att göra dem lite ojämna. Och sen samma sak som vi gjorde där uppe, att vi gör dem lite olika så här. Så att några är bara bågar, medan andra är faktiska hela riskorn typ. Så någonting. Vad har vi mer för sushi? Vi har vanlig lax kanske.
Då är det lite samma som räkan. Och det gör ingenting ifall de är lite ojämna eller inte blir en perfekt bågörde, för att det är ju mat, så att det spelar ingen roll hur de ser ut riktigt. Så jag gör en stor båge så här. Och så ner, och sen lite här nere också. Och sen kan vi rita ut var riset ska gå, lite här under så. Och sen samma sak som med räkan, så gör vi bara massa bågar efter varandra så här. Och som sagt, man behöver inte rita ut varenda litet riskorn, du behöver inte rita ut hela riset överhuvudtaget. För att riset är så vitt ändå. Och sen har vi också lite streck på laxen. Ofta så är de ganska nära varandra. Så sprid inte ut dem alldeles för mycket. Så någonting. Vad finns det mer? Vi kan göra en... Jag tror den är ganska svensk till och med. Men vi kan göra en avokado. Gillar ni avokado? Jag tycker faktiskt inte om det så jättemycket. Men avokadobitar brukar ofta vara lite mer kantiga. Så det är fortfarande det att det ligger liksom ris under. Men de är lite mer kantiga. Så här. De formar ju inte riktigt sig efter riset heller. Så de behöver dessutom en liten, vad ska man säga, ett bälte av sjögräs. Så vi ska göra det sen också. Så först gör vi riset här, precis som vi gjorde på de andra två. Och sen ska vi då göra ett sånt här bälte på dem. Och då börjar jag lite snett så här, och sen går jag till kanten av avokadon. Och sen fortsätter den där nere på riset. Sen är det ju sjögräs, så då är det ju bra att fylla i dem lite också. Sen brukar jag också göra lite detaljer för att få dem att se lite mer ut. Som det man vill få till dem, liksom, som man vill att de ska se ut som. Så jag gör lite streck här borta. Och lite streck här, och sen så en kant på dem så här. Så ser det lite mer ut som en avokado. Men jag kommer också färglägga dem här sen. Och jag vet inte om ni också kommer göra det. Men om man inte vill färglägga dem, så är det här bra trick för att få det att se ut som de ska. Så då har vi de här. Men det finns ju lite fler. Det finns ju de här inside out rolls, som är motsatsen mot dem. Då är det sjögräs liksom inuti. Och sen så ris på utsidan. Så det är därför de heter inside out. Så då kan vi ju börja med att göra en form av en sån. Och då är det lite samma som den vi gjorde i den mackin här uppe. Så en ganska bred form så här. Och sen har vi ju då ris hela vägen runt här. Det här kan ta lite tid. Men låt det göra det, låt det ta tid. Så. Så kan vi göra mitten först innan vi gör några detaljer i det här. Så vad brukar de ha i sig? Kanske också lite lax. Lite lax så här kanske. Och vad är det här? Gurka kanske? Någonting annat här. Och sen har de ju sjögräs i sig. Så då gör jag en cirkel runt omkring de här grejerna. Väldigt nära dem dock. Och så fyller jag i det inuti. Som ni ser. Så att det jag fyller i här är sjögräs, så tänker jag. Så kommer det ut här. Sen försvinner den liksom ut i riset lite så här. Så det är sjögräset som man ser, det här mörka här. Så, och sen är det bara att göra massvis med ris runt omkring det. Så någonting. Och ibland har de lite här sesamfröer på sig också. Så det är små svarta prickar, lite avlånga så här bara. Det ser ut som lite fröer. Lite här och där. Vad finns det mer för sushi? Vi har inari sushi, en av mina favoriter. Också. Och då har de liksom en brun liten påse nästan på sig. Så de ser typ ut så här. Så ganska kantigt. Först här. Och sen så. Ganska platt men lite uppåt i mitten.
Och sen upp så här. Och så. Som ett tält lite. Och sen är det lite ris som sticker ut så här under. För det är ju ris inuti dem. Men det är liksom öppet där nere så att riset sticker ut lite. Och sen är de bruna och ganska... De har ganska mycket textur på sig. Med andra ord, de är lite rynkiga. Så man får försöka få till den formen också, eller den texturen. Den här rynkigheten lite. Så det är därför jag gör lite streck på dem. Men speciellt här på sidan så lämnar det ganska mjukt och vitt här i mitten. Så framförallt på sidorna här. Så ser den lite rynkig ut. Så någonting. Och sen har vi tamago. Som är omelett. Och då är det en bit omelett typ så här. Oj, den blev kanske lite stor. Så. Så. Och så. Och sen en kant ganska rakt ner här. Och här. Och här. Och sen ett till streck under. Så har vi en ganska platt bit. Och sen är det ris under det. Och sen är det ett bälte på den också. Och sen lite risdetaljer. Och sen är det liksom en textur på själva omeletten också. Och den ser lite ut så här. Den ser lite ut som ett träd. Om ni har sett ett träd som sågats i två delar. Ser det nästan lite ut som det. Så jag går lite skakigt in mot mitten så här. Det är helt okej att skaka lite på handen. Så. Då har vi massor med sushi här. Men det är några grejer som kommer med sushin, eller hur? Så jag tänker att vi ska också göra lite... Det som brukar höra till, vilket är typ såna här ingefära bitar. Och då tänker jag mig att det ligger en hög med såna här borta. Så som ni ser så lägger jag dem ovanpå varandra. Och jag skakar ganska mycket, eller man ska säga, med pennan. De är ganska ojämna. Så en hög med ingefära. Sen måste vi såklart ha lite wasabi också till det. Då ligger det en liten hög med wasabi. Det ser nästan ut som en liten sten. Men det är wasabi. Och så lite skugga på det bara. Så, då har vi lite olika sushi-bitar. Då tänkte jag bara fylla i dem lite och sen färglägga dem också. Så ser vi hur det blir.
era sushibitar. Vad goda de ser ut. Ni ser att jag har satt lite vitt på dem också vid vissa kanter och sånt här. Så om ni har en sån vit penna så kan det vara bra att sätta på. Annars kan man sudda lite också. Med, även ifall ni har, om ni har ritat med färgpennor, vanliga färgpennor, så kan ni sudda lite på kanterna. Så får de till att se lite glansiga ut sådär. Och det gör att de ser lite goda ut. Lite extra goda ut. Så ja, hoppas ni gillade det här. Tack så jättemycket för att du tittade. Hoppas du har lärt dig något nytt. Om du tyckte det var svårt så gå gärna tillbaka och titta på videon en gång till. För ibland kan det behöva övas lite på att rita saker som man inte ritat tidigare. Titta också jättegärna på mina andra videos här. Jag går igenom sånt som hur man ritar olika sorters djur och blommor och prylar och mat. Choklad har jag gått igenom och allt möjligt. Och alltid på svenska. Lämna gärna en kommentar med vad du har velat se mig göra en video om med hur man ritar något. Så kanske jag tackar dig i en annan video. Precis som Ida idag. Tack så mycket till henne. Och glöm inte att prenumerera för att inte missa när jag lägger upp nya videos. Så tack så mycket för att du tittade. Vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej!